Hörrni, och så glöm inte returtagning nu då. Filip, titta på bollen. Thank you.
Rätt sida, där är defense. Ja, inte riktigt mer. Ta pilen då. Håll den upp i det. Yeah.
Hur känner du mot mig då? Tack så mycket. Ja, första passen. Det var bra. Det var inte för långt. Hand framför Olle. Där är jag, i passningslinjen. Du ska vända dig mot passen. Där, bra. Det springer mer än vad spelarna gör. Olle! Bra Jakob, bra defense! Ställningen så du guard tillsammans med Ernst. Så det är Olle och Jakob som springer framåt. Du guard. Jakob, Olle, varsin sida. Titta på bollen. Det är okej, Olle. Backa! Alla ser! Snurra fram bollen och spela fyra steg och sen började dribbla den. Boll, gubbe och boll. Ser, låt huvudet gå.
Ernst, han framför. Ja, det var foul. Det var foul på gul. Det är blå foul. Ja, det är tur, Arvid! Gul faul, jag borde bara en poäng till dem. Så. Det var gul faul. Ja. Det var ett skottförsök också, så var det en poäng. Rasa Ronas! Vad är din uppgift där? Nej, du måste. Köra på tiden! Jättetråkigt! Jag vet inte om mamma ska lära sig det. Nu ska jag få göra det en match till. Jag kommer köra på tiden. Jag har fått jättetråkigt. Till dig. Spring, Max. Salonas, spring. Salonas, spring. Var sin sida om Max och titta på bollen. Bra kapp! Max. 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 Bra drag. Saluna skattar. Släpp in bollen på honom. Ja, jättebra drag. Men att du har kedjan också. Men det är skitviktigt att göra det. Ja, det är bra, sa Jonas! Mycket bra jobbat! Det här är
Alma som ska göra det. Ja, Alma ska ta det. Nej, men Gud, han dömde han det. Han har pengar för det här. Bra Oliver, bra jobbat. Jag känner inte så heller så. Får du börja döma sig? Om jag dömer era matcher då får jag 200. Om jag dömer de här för 100. Bra retur Filip. Jag har bara två ringar. Men det är ju så. Basket! Bra Filip! Bra Ola! Sju. Beatens val i väg. 4-3. Anstad, höger upp! Bra Filip! Vänd om! Då ser man grönt ut. Ernst, backa inte. Liv upp lite. Bra, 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 bra. Bra. Jag kommer döma en dama. Skur. Nej. Såna. Det kommer din dam två. Bra pass Oliver. Anders, var står du? Mycket fint Oliver. Bra passspel. Melker. Mycket bra defense, Ernst. Bra jobbat. Den här sidan är stämt. Lite närmare spelet. Mot spelet. Det gjorde ni på träningen, det såg så jävligt ut. Jag gjorde det bättre i torsdag. Att du ser ju. Det är så jävligt. Det här just kunde inte göra det bättre. Jag är ju bättre. Jag är massor. Jag får se. Basketställning! Mycket bra spel. Jag lovar att jag är bättre än Bobby. Mot spelet, Mäke. Mot spelet. Försvaret,
en för en kvar. En kvar. Ja. Om den är koncentrerad eller inte. Måste knyta. Gör det då. Saft innan man spelar. Ja, fart Max. Mätta där. Men det vet jag. Mätta koncentrerad smittning. Jag kommer på. Min här. Du har kämpat Max. Ja. Tillsätter man, tillför man vatten i. Bra slags. Joel, vi är halva. Det är bara rena hårt på ord. Titta på Joel. Bra. Men jag försöker förklara det. Men jag är skitbra. Jag har fattat. Innan för bollen så runas. Como estas? Max Jakob, Max! Una, dos, tres. De nada. Nej, jag går på tyska. Pass! Bra, Sarona, spinner du! Svingar den? Ja, bra, Max. Jag går på franska. Jag går på spanska. Jag får till Joel. Don't act like Mowgli. Joel, jättebra sving att du svingar från sida till sida. Det är jättebra. Mycket bra, Jakob! Bra, Jakob! Fin fart, bra pass! Jag visar då. Det är ett här. Samma lag. Ja, Jakob. Max. Bra. Inte med push bara. Jättebra. Bra block och så flaska. Hallå. Open. Tiden, vilken tid var det då? Okej, jag får glömma titeln.